cities. Original Coon attraction also later. 1990. Arkaden. Porsgrundsgatan number 3 i Märsta. Sigtuna. Plan 5. Ska ni med? Ja, tack. Håll i dig där nu så inte du ramlar i kul. Det är hemskt detta. Jag fick en stroke i söndags. Nej, stackar. Jag var inte förlamad om du var där. Jag var så yr idag, så jag har bilen utanför. Vänd dig om. Entréplan. Entréplan. Tack. Tack. Take down the wall as well. They are not cropped. The same big as the other one from 1990. This one even goes to the 6th floor. Plan 5. Plan 6. Focus. Entréplan. Yeah, it's enough to say it once. The stairs is quite interesting. Is it a bar? Well.